Så jävla snyggt. Han är nöjd. Det var snyggt. Ja. Det där är deras klassiker. Nu. Oskar är lite slö. Vad snyggt. Nej! Måste se upp bakåt. Form ett mål nu så skulle det vara väldigt spännande nerv i matchen. Form ett mål nu skulle vara väldigt spännande nerv i matchen. Nej! Påskar! Nej!
gud vad det börjar. Nej! Nu! Vad härligt, precis det vi ville. Väldigt snyggt. Oj.
Nej! Ah, nu är det tungt. Spring, Oskar. Mm, farligt. Oskar. Nej. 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 Ja, härligt. Farligt. Nej. Han är för lite på. Snyggt! Yeah.
vad snyggt! Heja Lugi! Men! Snyggt. Nej. Nej, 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 bort, bort. Väldigt bra match och rolig att se verkligen. Heja Lugi! Upp och jobba! Upp och jobba. Ja, ni. Nej. Nej.